Ja, hej allesammans och välkomna hit. Idag så håller jag på att packa för att imorgon har jag utedag tillsammans med resten av skolan som jag praktiserar med, Hovshagaskolan. Då ska vi till något torp, var det visst, och ha lekar och ha det riktigt trevligt och så. Och som ni vet, titta, min loppa som jag gjorde första dagen där. Det kan vara kul att spara. Jag var så fräck så jag skrev välj en ny på någon annan. Och datorn ska inte vara med heller. Då ska vi ha lite grejer. Vi ska ha... det tar vi sen. Jag berättar en dag. Och vad som ska komma. Imorgon så ska vi som sagt till det här torpet. Och sen så ska jag till mitt IVE. Och då ska vi vara nere vid Växjösjön imorgon. Och ha flottbyggartävling, vilket man nu väljer. Ja, så då ska vi göra det och vi får se hur det går. Jag har aldrig gjort en sån tävling förut. Men jag antar att man har något frigoriter och vad fan och sån där grej så att det flyter. Ja, det händer alltså efter friluftsdagen kan man säga. Och det är ju, det är inte en friluftsdag egentligen. Det är ju, de har en kompisvecka kan man säga. Så att då kommer de ju att, de är indelade i grupper, det är redan gjort. Och så kommer de att få ha sexor som leder dem. Och de kommer hitta, sexorna har gjort lekar och allt sånt där. Så de kommer att få göra det. Och så kan jag ju avslöja att de ska få leta hjärtan på vägen upp. Och sen så ska de, när de kommer hem, kolla, alltså få ett ord av det. Ja. Och så vet jag inte vad det blir för lekar och utmaningar och sånt där uppe. Men vi får se helt enkelt. Och ta lite bilder därifrån kanske också gör. Sen på torsdag, så vi hoppar en dag, så kommer ju den stora utmaningen för mig att hålla i tema, en uppgift i tema rött som de har. Så att de ska få måla en pinne och sätta löv på det och klippa ur löven och sånt, allt är rött såklart. Och sen så ska jag också ha utelek, rastlek som det kallas. Ja, så det är mycket. Men det är roligt, jag tycker jag trivs skitbra på praktiken. Men ni vet att nu kan jag inte stanna här. Nu måste jag packa klart. Så jag kan inte stanna här mer. Ha det bra alla kära läsare. Och hoppas att vädret vänder. Hej då!